Ja, så här års kan det kännas som det mesta handlar om jobb. Antalet stressrelaterade sjukskrivningar ökar och vi är mer nåbara än någonsin. I Frankrike så har det nyligen instiftats en ny lag som faktiskt ger anställda rätten att inte behöva kolla jobbmejlen utanför arbetstid. Författaren och föreläsaren Kristina Stjell är här och vi ska prata mer om det här. Men först tänkte jag att vi gav oss ut på stan för att höra lite grann hur folk ser på det här med jobbmejl utanför arbetstid. Det är ju sjuka att kolla mejlen hela tiden. Det är de sjuka som man inte kommer ifrån. Det är flera gånger per dag, så fort det plingar till. Även utanför arbetstid? Ja, det skulle jag säga. Ja, den kollar jag nästan, åtminstone var tionde minut skulle jag vilja säga. I och med att jag har den i min telefon också. Ja, varje dag, flera gånger om dagen. När kollade du senast? Kollade för en halvtimme sen. Ja, varje dag jag gör det. Men inte på mycket sällan på fritiden. Ja, det är regelbundet, det är hela tiden. När kollade du senast? Innan jag tog tag i väskorna. Så det var för 10 minuter sen kanske. När kollade du senast? För kanske 2 minuter sen. Och när kommer du kolla igen? Förmodligen om en liten stund. Ja, förmodligen om en liten stund. God morgon och välkommen Kristina Stjell, författare och föreläsare. Som Tack. Också har erfarenhet av utbrändhet och verkligen vet vikten av att hitta balansen. Ja. Vad tänker du när du hör de här människorna? För de sitter ju inte vid skrivbordet. Nej, jag känner, för det första så känner jag igen mig. Ja. Och det var inte så förvånande nu när jag läste att vi är alltså nästan över hälften av oss. Vi lägger totalt sett 3 timmar per dag bara på att kolla mejl. Mm. Och det är väl helt okej, absolut. Men nu är vi ju mer uppkopplade än någonsin. Och om vi ska ha möjlighet att fixa det här med stressen. Alltså det är ju en stress. Varje gång som du öppnar ett mejl så måste du ju fatta ett beslut. Vad ska jag göra med det här? Och så kanske du börjar skriva ett svar och så leder det till nästa sak. Så det är ju ett jobb liksom, och det är ju någonting som sätter igång. Och det som är viktigt för att inte bli sjuk av stress, det är ju att du har tid för återhämtning. Mm. Och återhämtningen, den tiden för återhämtningen, den måste vi ju lägga på fritiden. Det är ju ingenting som vi har till, alltså som vi kan göra på jobbet. Nej, men så det räcker inte om man ligger där i soffan. Kanske titta på Melodifestivalen och så tycker man att det är vilsamt, men så tittar man ändå lite på mejlen. Nej, det är inte återhämtning. Nej, det är det inte. Och jag kan väl uppleva, nu är jag är ju uppkopplad precis hela tiden. Men jag har satt mina gränser och mina regler för vad jag liksom, jag är ju egenföretagare så för mig är det verkligen viktigt. Men du måste bara, alltså, för återhämtning är bara att koppla av, ingenting annat. Mm. Och i det här också, när vi pratar om att vara uppkopplade så är ju det direkt kopplat till ett stressproblem om jag inte kan hantera det. Nej. För jag menar, har jag ett arbete som inte ryms på min arbetstid, då är det ju lite så här, vänta lite nu, då måste ju någon ta tag i det problemet. Ja, jag tycker det. Mm. Sen är det den här nyfikenheten, man liksom bara, åh, är det någon som har hört av sig, är det någon som har uppdaterat på Facebook, är det någon som så här, det förstår jag, men det är också någonting som man måste. Det svåra är när det flyter ihop kanske. När det flyter ihop och när det blir jobbmail, om du får ett mail 8:00 när du håller på att lägga barnen. Vi ses imorgon på konferensen, vi ska vara i rummet som heter Stilla havet. Det blir, varför ska du kolla det? Mm. Alltså, det är ju inte så att vi hade det när vi var utan mejl. Då var vi ju samma individer. Det var ju inte så att chefen ringde 8:00 ikväll. Du, imorgon så ska vi vara. Och så kanske också står, hoppas att presentationen är färdig. Ja, men gud. Ja, eller hur? Du glömmer väl inte det där sista pappret som jag bad dig om igår? Lite så. Men du har ju några tips med dig på hur man ändå kan hitta en strategi för detta. Ja. Vi tittar på dem. Ja, det gör vi, tycker jag. Det här är de 2 viktigaste sakerna för att kunna sätta gränser. Det här kom ju unionen fram till bara för några dagar sedan i en undersökning som man gjorde med Novus. Det var att man var tydlig, att man hade tydliga riktlinjer och att man hade tid för återhämtning. Mm. Och på de flesta arbetsplatser som jag upplever det när jag har frågat runt så finns det inte de här tydliga reglerna. Vad gäller för mig? Jag ska gå till min chef och säga, är det så att du förväntar dig att jag ska vara tillgänglig utanför arbetstid på mejl och mobil? Mm.
I så fall behöver vi liksom prata om det. Så tydlighet måste vi ha. Mm. Det är den första punkten. Och att man kanske inte riktigt vågar fråga det heller. Nej, det måste vi våga. Det här är ju faktiskt någonting som självklart har arbetsgivaren ett ansvar då att sätta upp tydliga riktlinjer. Men det är ju också jag, om jag inte får veta så måste jag gå och fråga. Mm. Det tycker jag. Men det är ett konkret och bra. Autosvaret då? Ja, autosvaret. Det tycker jag vi har använt oss av alldeles för lite. Ja. Jag har några förebilder som jag har mejlkonversation med. En lägger in, precis när den här personen går ifrån jobbet så lägger hen in. Nu har jag gått för dagen och jag är tillbaka imorgon klockan 08.15. Och då vet att man ska behöva det. Men det är just det här att vi är tillgängliga. För att när du då sitter där och skickar iväg ett mejl så tänker du att varför får jag ingen svar? Och vi har ju blivit väldigt så här... En timme, vänta på mejlsvar i en timme. Det är ju, då tänker och Kristina, hon är ju en sån som alltid svarar. Exakt, ja precis. Mm. Nej, autosvar varje dag du går lämnar jobbet skulle jag säga. Mm. Jag kommer tillbaka klockan 08.15 imorgon eller klockan 09.00. Mm. Det tycker jag är jätteviktigt. Och varva ner inför helgen. Ja, den är perfekt. Det här har jag tagit ifrån företag som har gjort på andra platser, inte i Sverige. Men... jag skulle säga så här, när klockan är 3 på fredagen, då tycker jag att man kan lägga in ett mejlsvar där det står, eller ett autosvar där det till exempel står så här att nu håller jag på att varva ner inför helgen och gör klart och binder ihop veckan. Så jag svarar inte på mejl. Jag återkommer på måndag morgon klockan 9 eller klockan 10. Alltså, det är ju ingen som mejlar om det är en fråga på liv och död. Är det fråga om liv och död, då ringer man. Mm. Då skickar man liksom inte ett mejl. Hej, jag håller på att dö. Kan du hjälpa mig? Alltså, vi måste vara... det är faktiskt viktigt att sätta det på sin spets, så tycker jag. Ja. Och ta bort jobbmejlen från mobilen är ett ganska drastiskt tips. Det här är nästan så här som att man liksom... vi säger att jag går på kryckor och har brutit ett ben. Så nu tar vi bort en krycka så får du hoppa själv. Det är lite läskigt, men det går. Jag tycker att jag har tagit bort vissa mejllådor på min mobil. Ja. För som sagt, brinner det någonstans så vet jag att de ringer. Ja. Eller möjligen skickar ett sms. Ja. Men ta det när du kommer tillbaka till jobbet. Du behöver inte ha jobbmejlen i mobilen om inte chefen säger att jo, det ska du visst ha, och då går vi tillbaka till punkt 1. Liksom. Och då kan man ändå hitta kanske en överenskommelse med det här autosvaret då. Ja, exakt. Är det däremot okej att jag... lägger in ett autosvar. Ja. Eller att man också i sina mejl pratar med chefen om... jag skulle ju kunna lägga in i mitt mejl som jag skickar till dig till exempel. Säg, hej Ebba, det här mejlet kräver inte din omedelbara respons. Mm. Hur ser ett riktigt bra autosvar ut? Jag skulle säga hej, tack för ditt mejl. Väldigt kort, inte för mycket text. Nej. Hej, tack för ditt mejl. Nu har jag gått för dagen. Jag är tillbaka imorgon klockan 08.15 eller 09.00. Ska man säga, är det akut så eller ingenting sånt? Ja, så sitter man på ett sånt jobb där man har en jour eller någonting, det är klart att man kan göra det. Men då är frågan, om jag sitter på ett kontor, om jag sitter på Arbetsförmedlingen eller Försäkringskassan eller vad det skulle vara. Nej. Är det akut? Då får man hänvisa till någon jour eller någon kollega som jobbar jour. Så håll det kort. Håll det kort, absolut. Ja, det är ganska stränga tips. Det är stränga regler, bra, absolut. Ja. Tack så mycket. Tack ska du ha. Det här är ett ämne man ska kunna prata hur mycket som helst. Jag mejlar dig om det. Ja, du får göra det.